This song is Vi ero musikanter. The first line is Vi ero musikanter allt ifrån Skaraborg. Repeat after me. Vi ero. Vi ero. Vi ero. Musikanter. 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 Allt ifrån. Allt ifrån. Allt ifrån. Skaraborg. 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 Vi är musikanter alltid från Skaraborg. Vi är musikanter alltid från Skaraborg. Vi är musikanter alltid från Skaraborg. The next line is Vi kan spela fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. Repeat after me. Vi kan spela. Vi kan spela. Vi kan spela. Fio lio lio lei. Fio lio lio lei. Fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. Basfiol och flöjt. Basfiol och flöjt. Vi kan spela fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. Vi kan spela fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. Vi kan spela fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. The next line is O vi kan dansa bumfaralla, bumfaralla, bumfaralla. Vi kan dansa bumfaralla, bumfaralla lei. Repeat after me. O vi kan dansa. O vi kan dansa. O vi kan dansa. Bumfaralla. Bumfaderalla. Bumfaderalla. Vi kan dansa. Bumfaderalla lei. Bumfaderalla lei. Bumfaderalla lei. Och vi kan dansa bumfaderalla, bumfaderalla, bumfaderalla. Vi kan dansa bumfaderalla, bumfaderalla lei. Och vi kan dansa bumfaderalla, bumfaderalla, bumfaderalla. Vi kan dansa bumfaderalla, bumfaderalla lei. Vi kan spela fio lio lio lei. Vi kan spela basfiol och flöjt. The last line is Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet med.
Repeat after me. Ovi kan dansa andra hållet. Andra hållet. Andra hållet. Vi kan dansa andra hållet med. Andra hållet med. Andra hållet med. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet med. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Och vi kan dansa andra hållet med.